att följa med mig in i Växjö domkyrka att fira gudstjänst. Tredje söndagen i påsktid, eller den gode herdens söndag. Vi ska lyssna på klockorna. Sten-Inge ska sjunga för oss. Och sen ska vi sjunga tillsammans på psalm 472. Men jag tycker att vi går in. Välkommen in i domkyrkan. Stav det trösta mig.
Lyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Jag läser ur Johannes evangeliet. Nu inföll tempelinvigningsfesten i Jerusalem. Det var vinter och Jesus gick omkring i Salomos pelarhall i templet. Då omringade judarna honom och sa: "Hur länge ska du hålla oss i ovisshet? Om du är Messias, så säg det öppet." Jesus svarade: "Jag har sagt er det, men ni tror det inte. Gärningarna som jag gör i min faders namn vittnar om mig. Men ni tror inte, därför att ni inte hör till mina får. Mina får lyssnar till min röst, och jag känner dem och de följer mig. Jag ger dem evigt liv och de ska aldrig någonsin gå under, och ingen ska rycka dem
ur min hand. Vad min fader har gett mig är större än allt annat, och ingen kan rycka det ur min faders hand. Jag och fadern är ett. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jesus pratar om att bara de som är hans får och tillhör hans grupp är de som lyssnar och förstår det han säger. Och de andra, de som inte hör till, de lyssnar inte och de tror inte. Han gör skillnad på grupp och grupp. Och det är ju inte så konstigt, för om man inte är med i sammanhanget, om man inte är med i gruppen, då hänger man kanske inte med och man följer inte med. Det är när man blir inbjuden, när man har någon som visar vägen, någon som förklarar, som man kan få möjlighet att följa med och förstå. Någon att ställa frågor till, någon att tänka tillsammans med. Möjlighet att få lyssna så att tankar kan väckas. Att diskutera med andra och utveckla och kanske landa i tro. Och en vilja att vara med. Så pratar Jesus om sig själv som den gode herden. Och det är bilden av någon som tar hand om gruppen. Som skyddar och som håller ihop. Som en herde som tar hand om sin fårjord. Och det finns en lite nyare bild, berättelse. Och nu är det pojkar som är ute på en äng för att ta hand om sina får. Och så ska de föra fåren genom en tunnel under vägen för att komma ut på en ny äng. Och hur de än försöker så går fåren inte med. De vägrar att gå in i den mörka tunneln. Så kommer herden. Den som fåren känner. Den som har rösten som de är trygga med. Och herden går före in i mörkret. Och ställer sig där inne och ropar på fåren. De följer rösten och vågar gå in i mörkret. De följer och kommer ut på andra sidan i ljuset på den nya ängen. Att ha någon som går före även in i det som är mörker och svårt. Att ha någon att följa som tar vid handen och leder vidare till ljuset. Det är som om texten är skriven till oss idag. Jesus är herden som går före. Och i evangeliet har han löftet. Jag ger dem evigt liv och de ska aldrig någonsin gå under. Amen. Vi sjunger psalmen 251 och vi sjunger vers 1 och 2 och vers 4.
Vi ber till dig som är vår vägvisare och herde, kommer vi längtan efter inspiration och ledning i livet. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Låt oss be för en värld som ofta tycks sakna riktning och ledning. Gud, hjälp din mänsklighet att se din vilja och gå dina vägar med kraft och glädje. Vi ber idag speciellt för världsläget gällande alla virussjukdomar. Var nära de som är beslutsfattande, de som samordnar och är ledande i sjukvårdsfrågor. Hjälp dem till kloka och för människor säkra och trygga beslut. Vi ber för dem som är smittade. Vi ber för dem som förlorat anhöriga i sjukdomen. Och vi ber för dem som är isolerade och ensamma och de som saknar hopp. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Låt oss be om Guds ledning för vår kyrka och för vår församling. Gud, var en herde för vår jord och led oss på dina vägar. Vi ber för alla som söker efter din vilja och som söker din ledning. Och i din hand lämnar vi alla som är ledare i kyrkan och församlingen. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Gud, sök efter oss när vi själva gått vilse. Ge oss kraft och hopp när vägen genom livet verkar osäker. Hjälp oss att lyssna in din röst i vardagen så att vi hör dig, du som talar genom allt. Vi ber om en djupare förståelse av din vilja i vår gemenskap med andra. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Och vi ber också för dem som sörjer och som saknar. Tack Gud för att du söker och finner oss när vi inte själva hittar vägen till dig. I Jesu namn. Amen. Tillsammans ber vi. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Vi sjunger tillsammans på psalm 703. Yeah.
kyrkan.